SNOWCAMP day 3. Going there again. Lika stoked som förra. Fast nu är man lite trött men. Fast klockan är 12. Gick upp lite sent. In the SNOWCAMP nu. Starting off with, oh shit. Ramla in i brandsläckan. Bra start på dagen. Look at this. Clean. Lean back and sit back and enjoy some popcorn on the kommer sakna såna och kan. Ja. Men inte då härifrån, det är så himla roligt. Play some ping pong on the way out. Undrar vart bollen var, någon sköt i över. Någon sköt in en pingisboll ner i foampitten för att snyggt. Så snyggt jobbat. Nu måste vi åka. Fan vad jag saknar. Hej då Snowcamp! Dra mig vidare. Gå vidare till vildmarklig plats. Det är kukstugan och allt. Ni kommer säkert ihåg från förra året. Jag vet inte faktiskt om ni gör det. Det är så många nya som kommer till kanalen. Så. Ja, vi hittade en stuga där det var en massa kukar. Ja, jo. Throwback-klipp. Fan, det är mycket kukar. Trappan åt fel håll. Ja, just det. Throwback-klipp igen. Jag klättrar upp här på den här sidan. Man kommer ju på att stegen var på andra sidan. Det där är för ett stort jävla hål. Ja, det var inte nice. Måste explora stugorna igen. Kanske kan sätta ett Gr4vity Bros sticker i stugan. De där som vi bombas efter innan vi ska dra hem. Gå några stickers till de där som ni såg i videon förut. Kör lite gainers och flips med. Om ni kollar på den här, ni är grymma. Feta running gainers ni gjorde va? Feta running gainers. Det var fett roligt att sesha med er också där. Tycker jag faktiskt. Så jag hoppas att ni tyckte det var kul att sesha med oss också. Tyckte jag i alla fall. Nu ska vi dra iväg. Vi är på GoPro igen. Nu när vi ska dit bort. Så är det ganska tråkigt att ha med sig den där feta kameran. Så det är lite enklare med den där lilla pyttekameran. Se om vi bapsar. Kör där borta när vi ändå ska dit. Vi ska bara stickerbomba lite. När vi ändå ska dra härifrån imorgon. Visa att vi har varit här liksom. Lite problem med det här. Ja, med klistermärket. Alla ni som har fått en sån här vet om det. Under SNOWCAMP. Första ute. Inte så långt bort faktiskt. 10 meter. Bara sätter den här. Den här sitter nog inte kvar så länge. En stund i alla fall. Eller jo. Ja. Man trycker jävligt hårt. Den sitter kvar till nästa år nu. Ja, det här har varit så. Perfekt. Sitter Gr4vity Bros där bakom också. Ni vet om våra YouTube med. Ifall de sepsen inte skulle tycka att den är nice, så kan de ju dra bort dem ganska enkelt också. Bara dra i Gr4vity Bros grejen då. Japp, så det är smidigt. Det är fax för de två första. Men när de lugnt den ena sitter bakom så här informationssalen. Ingen som kollar där. Och den andra sitter på en soptunna. Jag tror det är ganska lugnt. What's good? Strong handstand. Det är såhär när man lyfter upp sig själv typ. För nu är det lugnt. Nu är det lugnt. De där var ganska litt där borta. Vi har några kids där borta som är ganska litt. Vi har blött i ögat. Vattendropp. Kom igen. Spott. Kom och så. Ja, nu är det inte. Okej, okay, vad ska jag köra över någonting då? En goat full? Japp. Yep. Yo. Börja klina till de här lite mer faktiskt. Ganska nöjd av dem, fast inte riktigt helt nöjd. Men nästan gott. GoPro, stop recording. Man är så jäkla weak från benen på snowcamp. Och vi har alla andra flips här alla dagar. Kör en kick nu. Ni hörde vad han sa. Han tog min keps. Den där så jättemysig ut. Åh, vad fan det är. Du är blöt där. Så det här sessionet vart lite konstigt. Ja, det vart riktigt konstigt sesh. Och det regnade lite va? Ja, det gör det. Ont i knäna också. Men i alla fall, de där var lite lite. Skulle jag sett en där alltså. Han sprang ju sådär. Alltså, jag tror att han hade på sig kallningar och ena kiken. Och så här bara kiken var helt synlig såhär. Så han sprang runt och såhär. Bröt dem lite på nederländska. Och så han bara, jag ska ta dig. Slå till dig med min handduk. Han är en bajskorv. Jag tror vi ska dra oss nu. Ja, vi måste nog dra tillbaka till stugan. Kolla på hur mycket views vi har fått på Örebro-video. Vad ligger den på nu då? 1,5 cirka. Det är ganska bra. 6 dislikes. 6 dislikes, ja men sånt. Vem fan är ni? Ja, sånt händer. Här är man kändis. Så då kommer det lite dislikes lite här och där. Det är inte alltid att folk verkligen ogillar videon när de trycker på dislike. Det är mer liksom, ah oh shit, måste trycka på dislike för att de här har gjort en bra video. De är mycket bättre än vad jag. Måste trycka på dislike-knappen.
fastnade under altanen. Den där har varit på den här cykeln. Varit på den hela tiden. Om det kommer upp då jävlar. Ja, den humla som har varit på den här cykeln. Fick man den smäkan? Ja, eller jag fick inte med själva smäken. Men jag bara... Det var en fet smäk då. Ja, där sitter den. När man springer. Och där ser ni någonting. Ligga om dig. Gena lever han egentligen. Ja, solid date där med leksaksil. Mr. Crab, jag ska nog gå live på Instagram för jag är så uttråkad. Kolla in livestreamen. Kanske är lite för senig. Det var för 2 veckor sedan som är sena. Lite sena, men jag kan inte ens se reprisen. Ingen reprise. Finns en laddare, sa jag. Du har fick powerbank va? En till? Vad fan? Vad är det med humlor som jag tycker om att cykla? Är det så här för någon? Det går inte bra med live eller? Instagram livestream kanske inte går lika bra som YouTube livestreamen. 2000 years later. Livestream avslutad. Consider a fail. Eller jag vet inte. Den sista pratar man så mycket. YouTube livestreamen blev en riktig succé i alla fall. Det var nog för mig. Annonsade bror från Instagram, Snapchat, Facebook, YouTube. Det var nog värt det. Nu ska vi gå in och äta tror jag. De kastar in allt. Bland annat Daniel sa Daniel eller något sånt där Daniel. Bror, lite saggan i ringen. Jag som inte ens sett någon Hobbit-film. Har du sett? Ja, jag har sett dem. Par... Har du sett alla? Jag vet inte hur många det finns. Ja, vad 4 av 5 stycken. Jävlar, mycket kort. Vi skiter den här. Det här var lustigt. Vi skiter det här. Det var för komplicerat. Döda träsket, asksläppnarna, ipiller och syrtig ungdomstrappor. Det har varit ännu mer komplicerat när vi kom på att det inte finns bara en spelplan. Inte bara 2 spelplaner, det finns 3 spelplaner. Gruppen kan kassera 7 sköldar. Därefter får aktiv spelare Gollum-kortet och övriga spelare drar 2 hobbkort. Kastrera Gollum. Bara saggade ringen. Det är hans öga. Gruppen kasserar 7 svärd, annars öga, öga, öga. Vänta, wait, there is more on the backside. Det finns 5 spelplanen. Det finns spelplan på baksidan utav spelplanen också. Marschen mot mormor för att distraheras av dem. Okej, så nu hade vi tänkt att avsluta dagens vlogg. Fast det är imorgon, alltså igår, dagens vlogg. Vi avslutar den idag istället. Det är lite svårare att avsluta vloggarna här. För det blir så sent och så ska man basta. Det blir jävligt krångligt. Och sen så ska man ut på altanen och bara... Det är inte det bästa stället att skrika på klockan typ 12 på natten. Typ gått lagt oss 12:01 varje kväll. Och inte så nice för grannarna och bara ha några som står där ute och bara... Stanna här och avsluta. Ja, vi kan stanna här nere. Så vi slipper stå upp i hyttan och skrika som fasen. Nu avslutar vi SFSM-vloggarna helt och totalt. Det har varit ganska fett eller ganska fett. Mycket snowcamp, ja. Mycket feta flips. Nya learns. Mycket gott. Förutom vädret lite shiri, men... Snowcamp fanns, så det är inte shiri. Yep. Hoppas att ni gillar videon. Om ni har gjort det så trycker ni på gilla-knappen. Om ni inte gjorde det så trycker ni inte på gilla-knappen. Tryck på subscribe-knappen. Och ring ding-bellan. Syns i nästa video!